Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Statsrådets svar visar att den här strategin, eller den påstådda strategin som regeringen har, blir än mer obegriplig när man hävdar att man inte har varit ute efter någon form av flockimmunitet. Visst, man har aldrig uttryckligen sagt det, men vad är det annars man vill uppnå när man tillåter smittan att härja fritt eller nästintill till fritt i samhället, där man bara vill pressa ner smittan, man vill inte stoppa den man vill inte göra vad man kan för att stoppa den, då är det för mig väldigt det är obegripligt att ha någon annan strategi än att verka för någon flockimmunitet, som vi nu idag vet överhuvudtaget inte är en väg att gå. Så Är det så att man bara har tillåtit smittan härja i samhället för skojs skull? Och nu, helt plötsligt, ska man syssla med testning och smittspårning. Det här är någonting som man borde ha gjort från första början. Vad, vad gör att statsrådet och regeringen ser att nu är rätt läge? Det är absolut självklara när, vi har, när det kommer till att hantera en pandemi och ett virus som är helt okänt är tar det säkra före det osäkra. Regeringen har absolut inte tagit det säkra före det osäkra. Istället har man låtsas som om det här bara är som en vanlig influensa. Man har haft influensaglasögon på sig och samtidigt, precis som jag nämnde tidigare, så tycks det vara så att man har levt kvar i någon form av flockimmunitetstanke. Det här har lett till tusentals människors förtida och mycket plågsamma ensamma död. Det är... På inget, det, det går inte att förklara bort det med att man inte visste någonting. Man borde ha var, tagit det säkert för det osäkra. I mitten av februari sa Lena Hallengren att den nationella beredskapen för att hantera ett utbrott av coronaviruset i Sverige är väldigt bra. Vi vet att Sverige var allt annat än redo. Vi hade brist på resurser. Vi hade, vi hade, det fanns ingen strategi inom äldreomsorgen. Ehm, Samhället överlag var inte redo för detta, och regeringen var definitivt inte redo för detta. Man har antagit en strategi som går på tvärs emot den samlade internationella expertisen. mer eller mindre. Det här är inte, som statsrådet hävdar i svar, att man baserar sin policy på kunskap. Och på den vetenskap som finns. I så fall skulle jag vilja se den vetenskapen, för att Folkhälsomyndigheten har hittills inte redovisat någonting, vad jag kan se. Och Folkhälsomyndighetens kritiker, det vill säga de som har haft rätt från första början, de har mycket forskning att hänvisa till. Det är bara att se på forskningen kring munskydd. Det finns över hundra vetenskapliga studier kring varför munskydd och ansiktsmasker hjälper. Över hundra vetenskapliga studier Det finns hur många studier som helst som visar att det finns asymptomatisk och presymptomatisk smittspridning. Det här är fakta. Det är ingenting man bara kan vifta bort. Samtidigt har Folkhälsomyndigheten återkommande haft fel, men de har fortfarande regeringens fulla förtroende. Jag förstår inte hur det går ihop om man nu värnar ett samhälle där smittan hålls nere. Jag skulle kunna återgå till alla de olika fel som Folkhälsomyndigheten har haft, och jag räknar med att det här inte har varit medvetet från den sidan. Men regeringen borde åtminstone sätta på sig några andra glasögon och titta på varför har man valt en annan väg i andra länder. Varför går det så dåligt för Sverige? För Det går riktigt dåligt för Sverige. Och... Mm. Ministern glömde min första fråga i interpellationen. Ångrar ministern den påstådda svenska strategin? Ja eller nej? Tack. Tack, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Ja, tack så mycket, för talman. Eh, oklart egentligen vad Marcus Wiechel vill säga med sin interpellation. Också oklart, måste jag säga, hur Marcus Wiechel uppfattar den svenska strategin. Jag säger det en gång till. Strategin är inte flockimmunitet. Strategin är inte någonting annat än att begränsa den svenska smittspridningen så mycket det bara är möjligt. Men att man helt kan stänga ut det viruset, att strategin är att på kort tid se till att eliminera viruset från vårt samhälle, vore fantastiskt. Jag tror inte det är möjligt. Och det grundar jag på det faktum att jakten på ett vaccin är omfattande. Hela världen inser att innan vi har ett vaccin så kommer vi inte kunna gå tillbaka till att leva våra liv mer normalt, till samhällen som fungerar normalt så som vi kände dem innan pandemin, därför att viruset kommer finnas kvar. Naturligtvis inte, men någon stor smittspridning. Det är ju det som är syftet med strategin, som jag nämnde i mitt interpellationssvar. Det handlar ju om att både rädda liv och hälsa, att begränsa smittspridning, att göra det maximalt och skydda riskgrupper. Innan jag ytterligare bemöter det som går att bemöta i Markus replik så vill jag ändå bemöta de angreppen som ändå finns i interpellationen mot Sveriges statsepidemiolog. Jag tror att Markus Wiechel mycket väl vet att Statsepidemiologen likväl som myndigheten står fast vid att vi har en strategi som vi arbetar utifrån men att man hela tiden ska utvärdera sig själv sitt agerande. Man ska lära av det som händer i Sverige och i andra länder. Jag har mycket svårt att förstå varför vi ska ha ett språkbruk som handlar om någonting annat än det. Jag tycker också att jag har att göra med en allvarlig sjukdom, och jag tror det vore klokt om Markus Wiechel var försiktig med att snedvrida uttalanden från myndighetsföreträdare på det sätt som görs, såväl muntligen som i den skriftliga interpellationen. Jag tror också att det är viktigt att vi verkligen, från den här församlingen inte minst, och från Sveriges regering och andra beslutsfattare, verkligen försöker förstå, även om det är väldigt svårt och komplicerat. En pandemi är ju per definition ett, ett nytt virus som sprids över världen, där möjligheterna att begränsa dess effekter är ju någonting som vi alla vill uppnå. Och jag vill understryka att de åtgärder som Sverige vidtar syftar ju just till att också ändra människors beteende på samma sätt som man gör i andra länder. Man vill minska rörligheten. Man vill minska kontakterna. Man vill få människor att hålla avstånd. Man vill få själva viruset på, både på avstånd men också genom handhygien, genom desinfektion genom att på olika sätt se till att personal i vård och omsorg förstås också skyddar sig när man vet att man har att göra med direktkontakter med covid-19. Men jag vill verkligen understryka att jämföra länder med varandra på det sätt som Marcus Wiechel också gör. Jag tycker att det är en felaktig bild som Markus Wiechel ger. Sverige har drabbats hårt, som många andra länder. och att jämföra sig med Storbritannien, Belgien, Holland, Frankrike, Italien Spanien. Det låter sig göras. Vi har alla drabbats, och på olika sätt har smittan kommit till våra länder. Beroende på hur hårt vi har drabbats så är det klart att vi också ser effekterna. Vi har ju rustat svensk sjukvård genom att eh, inte bara dubbla utan på olika håll i landet både tre och fyrdubblat intensivvårdsplatser. ställt in eh, den vård som är möjlig att ställa in, vilket också gör att vi sedan får diskuterar den, den vårdskuld som faktiskt parallellt med detta byggs upp. Så att, jag tror det är viktigt att vi ser till att vi tolkar våra myndigheter rätt, våra företrädare rätt på ett sätt som gör att de fortsatt vågar resonera, tänka, beskriva tveksamhet och också korrigera det som man upplever att man successivt lär sig mer om. Tack. Tack så mycket Marcus Wiesel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru Talman. Det låter här på statsrådet som om det är en slump att Sverige har drabbats hårt och idag faktiskt är fjärde eller femte värst i världen sett till antal dödsfall per capita. Och jag tycker att man ska jämföra olika länder, för det är ingen slump. Det handlar om vilka strategier olika länder har valt. Om vi tittar på Storbritannien så valde de initialt sett en liknande strategi som Sverige. Man gick på det här öppna synsättet. Och för all del, man kan tro på det här, men man måste någon gång inse att den här strategin funkar inte. En strategi som jag för det första har ganska svårt att kalla för en strategi, för den är som sagt väldigt oklar med tanke på att man inte har vidtagit några vidare åtgärder för att minska smittspridningen mer än till exempel våra grannländer och, eller för den delen skydda våra riskgrupper. För Riskgrupperna är mer utsatta i Sverige. Det är ett faktum. Anledningen till att så många fler dör i Sverige Det är för att smittan är mer utspridd i Sverige. Det är, det är inte svårare än så. Så det är helt enkelt ingen slump att många har drabbats. Sen måste vi återgå till det här med Folkhälsomyndigheten. Jag tänker inte gå in i detalj på vad de har sagt eller inte. Det finns många citat från delvis enskilda företrädare för Folkhälsomyndigheten, men också från deras egen hemsida. Vi kan ta ett till exempel. Användning av visir eller munskydd på personalen kan, under förutsättning att verksamhetens kvalitetsarbete betonar att det är de övriga åtgärden som är det grundläggande och viktigast, övervägas som en extra åtgärd för att försöka minska risken av spridning av covid-19. Det här handlar alltså om Folkhälsomyndighetens riktlinjer för äldreomsorgen. Det kan övervägas med munskydd och visir. Och då kan övervägas. Det borde vara en självklarhet. Skyddsutrustning som... Dessvärre vissa företrädare för Folkhälsomyndigheten har på olika sätt nedvärderat, skulle jag vilja påstå, är basala om man ska skydda de äldre, som borde vara det viktigaste. Och när det kommer till munskydd så vet vi. Jag nämnde tidigare att det finns otaliga studier som visar att det hjälper, till och med de enklaste munskydden. I Tyskland så har man kunnat minska smittan med 40 procent tack vare munskydd. I Sverige så överväger man inte ens det på offentliga platser. Man har några vaga eh, rekommendationer om att max 50 personer ska få samlas eh, på ett ställe och att man ska sitta långt ifrån varandra. Men de åtgärder som verkligen hjälper de finns inte här. Och Det är det som är det stora problemet. Det är ingen slump att vi har så många dödsfall i Sverige. Utan det är en ren konsekvens av den handlingsförlamning som den här regeringen har visat. Och jag tycker det är sorgligt. Jag har respekterat att regeringen har behövt arbeta under våren för att försöka förhindra det här, att man ska få lugn och ro, att man inte ska behöva ställa sig svars på det här sättet. Däremot så har jag inte accepterat den utveckling jag sett från första början. Av den anledningen vet ministern mycket väl att jag, till exempel, jag lämnat in en rad olika skriftliga frågor till regeringen. Ministern själv har fått eh, säkert 20 frågor av mig om coronaviruset under våren. Men första, där jag ifrågasatte regeringens åtgärder som inte dög och att man inte tog viruset på allvar så tidigt som i början av mars, om det var den 4 mars eller något sånt. redan i februari såg jag allt det här. Och Faktum är att om man tittar på åt rätt håll så har vi som en rad experter som varnade för så tid som i januari. Den 3 januari visste man, kände man till virusets dna. Redan då borde man satt in tuffa åtgärder för att bromsa smittspridningen och vinna tid. Tack så mycket. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ibland sägs att efterklokheten är den exakta vetenskapen. Jag tror vi kan hålla med om det. Jag tror också att vi, är, att vi kan vara överens om att det är läget att, att höja blicken att också se framåt. Vad kan vi göra de kommande månaderna och kanske året? Där? För att vi är ju Tyvärr eh, i en pandemi som vi inte har sett slutet på. Det betyder att vi naturligtvis ska lära av de månader som har gått. Det känns i många sammanhang, tycker jag själv, som att det har gått väldigt lång tid. Det har hänt väldigt mycket i svensk politik. Regeringen har fattat oerhört många beslut. Riksdagen har fattat beslut. Nu är det väl uppe i nio extra ändringsbudgetar. Det har hänt väldigt mycket på kort tid. Det betyder ändå att det är kort tid att lära känna ett nytt virus. Jag vill påminna Markus Wiechel eh, om det möjligen eh, Försvann. Att den 1 februari så klassificerades viruset som allmän och samhällsfarligt virus, någonting som också har konfirmerats av riksdagen, som har fört in det i genom en proposition här nu bara för ett par veckor sedan. Så att Det var inte så att Marcus Wiechel ensam satt med, med vetskap och kunskap om att vi hade med ett farligt virus att göra. Men om vi skulle agera, agerat, Markus får gärna ägna sin sista replik åt att tala om på, på vilka sätt vi ska säkra det osäkra, eller ta det säkra före det, ta det, säkra för det osäkra som Markus Fischler återkommer till några gånger för att bli lite mer konkret. Att det är ju ingen av oss, och jag upprepar det, det är ingen av oss som, som avstår åtgärder som vi vet ger effekt. Men såvitt jag känner till så fanns det en åtgärd som Sverigedemokraterna åtminstone under en kort tid förespråkade, var att vi skulle stänga våra grundskolor. Det var ingenting som, eh, som vi beslutade att göra, därför vi såg inte att det skulle spela den avgörande betydelsen att barn inte driver smittspridning. Och dessutom så har vi ju kunnat få konfirmerat att det inte heller har bidragit till smittspridningen. Andra länder öppnar upp sina skolor eh, och ser snarare andra åtgärder för att upprätthålla distansen. Och jag vill påminna om Det låter ju lite grann som att inga åtgärder har vidtagits. Låt mig påminna om att Konsekvensen av att allmänna sammankomster inte får ha mer än 50 personer har givit omfattande både ekonomiska förluster för många aktörer, men det har också bidragit till att människor inte möts i de forum där vi vet att risken för smittspridning är stor. Många människor på liten yta, kulturevenemang idrottsevenemang som har kunnat dra igång, dock inte med de åhörare som vi alla hade längtat och önskat. Så att ett, många åtgärder har vidtagits, att studenter på högre utbildning och i gymnasiet har studerat på distans i nästan tre månader. Så många som arbetar hemifrån. Kollektivtrafiken som dramatiskt minskade, rörligheten över landet under alla våra storhelger som också dramatiskt har minskat. Låt mig påminna om detta. Låt mig också ägna min sista minut åt att säga att det är ingen slump hur olika länder drabbas, man Wiechel. Jag rekommenderar att läsa den analys som också Folkhälsomyndigheten har gjort när det handlar om olika virusstammar. Det kanske inte är så, även om det väldigt många gånger är relevant, att jämföra nordiska länder med varandra. Det gör jag gärna. Vi liknar varandra på många olika sätt och har den nordiska modellen. Vi väljer att kalla för den svenska modellen, hur våra hälso och sjukvårdssystem är uppbyggda. Men hur vi reser och vad som är skälet till att smittspridning kommer till respektive land är inte säkert att det är just våra grannländer vi jämför oss med. Utan en miljon svenskar som på fyra veckor reser inte bara ut utan också kommer tillbaka från många olika länder som då inte upptäcker vilken smittspridning man har i sina samhällen. För att påverkar det på vilket sätt som smittspridningen kommer till Sverige. Låt mig också påminna Markus Wiechel om att det inte ser likadant ut i hela Sverige. Det är en region som vi befinner oss i, som också har väldigt mycket mediebevakning, som har drabbats hårdast, nämligen Stockholmsregionen. Det spelar stor roll. Men det är ju stora delar av landet som också har vidtagit samma åtgärder, som inte har fått samma smittspridning. Och Vi har lockdowns, som Marcus Fischel kanske syftar på, i flera länder men med en förödande både smittspridning och antal avlidna som följer. Så var försiktig ja. med att dra slutsatsen mellan åtgärder och konsekvenser. Det. Tack. Marcus Wiesel, så slutanförande, Varsågod. Tack, fru talman! Ja, Det finns flera saker man skulle kunna göra, och med tanke på alla de skriftliga frågor som Lena Hallengren har fått från undertecknad så känns det som om hon redan känner till flera av de åtgärder som jag hade vidtagit om jag hade haft den möjligheten. Men det handlar helt, för att bara sammanfatta det, så handlar det om en snabb nedstängning av olika saker så fort man fick reda på att det här kom, för att vinna tid. Och När man vinner den tiden då kan man säkra strategier för äldreomsorgen, man kan säkerställa att det finns tillräckligt med skyddsutrustning, att folk har den utbildning de behöver och så vidare. Vinna tid är allt, och det är det som de lyckade länderna i världen har gjort. Mm. Och faktum är att här så gav man upp från första början. Det verkade så i alla fall. För att helt plötsligt så menar man att det, det hjälper inte att smittspåra, det hjälper inte att testa. Helt plötsligt menar man att Ja, men vi kan inte stoppa det här viruset. Och nej, jag tror inte heller att man kan, eller kunde stoppa det från början. Inte i Sverige. Däremot så skulle man kunna bromsa det radikalt, vilket hade räddat liv. Det kanske hade kostat en del ekonomiskt, men faktum är att det finns studier som visar på att de länder, som, eller de städer, som tidigt har stängt ner, de har också tjänat på det, både i liv och rent ekonomiskt. De har klarat sig på långsiktigt ekonomiskt på grund av att de just har värnat hälsan. Det finns ju olika saker som tyder på att, att det finns skillnader även i Sverige beroende på hur olika kommuner har hanterat det. Vad som är gemensamt med de kommuner som har lyckats bra är att de har gått längre än Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Och Det är samma sak när det kommer till länder. De som har agerat snabbt med skyddsutrustning och inte problematiserat skyddsutrustningen de har också räddat fler människor. Det är fakta. Och Sist men inte minst, fru talman, så jag noterar att ministern mycket. fortfarande inte svarar på första frågan i Tack. Tack. Socialminister Lena Halling, utanförande, varsågod. Tack för talman. Till skillnad mot Markus Wiechel, som har allting klart för sig hur vi skulle gjort och hur vi gör och vilka länder som har lyckats, så jag är mer ödmjuk i min inställning och säger att det är klart att vi hela tiden ska lära av det som vi har gjort, det vi inte har gjort och det andra länder har gjort som visar sig fungera. Men låt mig ändå påminna om att jämför smittspridningen och antal dödsfall i Skåne med Köpenhamn till exempel som är en arbetsmarknadsregion där människor emellan reste där Skåne är mindre drabbade än Köpenhamn, trots att man har vidtagit samma åtgärd i Skåne som i Sverige och Köpenhamn vidtagit samma åtgärder som övriga Danmark. När det handlar om vilka länder som egentligen har haft lockdowns som är framgång så vill inte jag peka ut länder som inte har lyckats, för det är för tidigt. Men att påstå att Nederländerna, Belgien, Storbritannien, Frankrike, Spanien Italien är länder som med sina lockdowns har kunnat få en mycket mer framgångsrik situation, vare sig för hälso och sjukvården eller för befolkningen i övrigt, tycker jag att att dra det väl långt. Låt mig också säga att ekonomin har inte gått före. Vi har sett till att använda våra ekonomiska muskler för att göra det möjligt för människor att enkelt vara hemma från jobbet. Vi såg ju dramatiskt hur, hur antalet som nyttjade möjligheten till sjukpenning ökade när man hade milda symptom, när pandemin verkligen var ny i samhället. Jag tycker det visar att människor tar ett stort ansvar. Men det bygger ju inte bara på att människor tar ansvar. Även om vi hade gjort den så kallade lockdown som Marcus Wiechel, inte då förespråkade men uppenbarligen nu förespråkar, så kan ju inte hälso och sjukvården stänga ner. Så kan ju inte äldreomsorgen stänga ner. Så kan inte all barn och stänga ner. Så kan inte polis, räddningstjänst, och så vidare- samhällsviktiga funktioner, matvarubutiker apotek. De stänger inte ner. Så att Jag vill ändå säga till alla som lyssnar att vi ska inte förledas att tro att man kan stänga ner allt, utan det finns verksamhet och ganska många som ändå måste vara öppna för att samhället ska fungera. Har man då fått en stor smittspridning, fått in smittan från många olika håll, så blir den möjligheten mycket svårare än för de som Tack har en liten smittspridning från början. Tack! Tack för det.